Tisdag och kväll här i Rapport, fredagen den 6 februari. Centern har tröttnat på samverkan med KDS, erfar Rapport, men Alf Svensson är fortfarande optimist. Dubbelmoral, säger tullchefen om reglerna för svensk vapenexport. Massprotest planeras i Bergslagen mot SSABs nedläggningar. Vi är besvikna, säger socialdemokratisk politiker. Och vårtecknet brukar den kallas, Liljevalchs debutantutställning som invigdes idag. Men meteorologerna säger att det ska bli kallare. Ja, nu är det i praktiken klart att samarbetet mellan KDS och Centerpartiet upphör. Centerns partistyrelse beslutade idag att sända ärendet på remiss till lokalavdelningarna. Och i slutet av april ska det formella beslutet tas. Samarbetet med KDS har varit allt annat än populärt bland Centerns medlemmar.